är äntligen här och det är dags för ännu en Vem bor här? Vi befinner oss i Tullinge, ungefär 30 minuter utanför Stockholm city. Och nu ska jag besöka det här otroliga radhuset. Visst är väl det här ett radhus, Elin? Jag tror det. Det är ju hus som sitter ihop på rad. Så nu befinner vi oss här som sagt. Och vi ska gå in här. Jag vet inte alls som sagt hur många som bor här. Vilka det är som bor här. Vad de jobbar med. Hur många det är som bor här. Det kanske faktiskt bara är en person. Vem vet. Nu ska vi ta reda på vem det faktiskt är som bor här. Så välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Ja, jag trodde att det var mitt intro med en skön musik. Men absolut, vi börjar direkt. 1, 2, 3. Ja, nästan tripp tapp trull. Ja, och det är ju barncyklar, va? Men gud, hur många barn har den här familjen, tänkte jag säga. Men gud, jag tänkte liksom att det kanske var bara en man och en kvinna som bodde här. Men det verkar ju vara många barn. Gud, en sån här borde man ju typ köpa ett live. Det här är ju toppen. Ja, vet ni vad? Nu kör vi. Nu är jag så jävla redo på att börja det här. Rulla musiken, Elin. För nu är vi fan tillbaka med ännu en Vem bor här? Och innan det här är slut så vill jag faktiskt bara säga det att sitter ni där nu och känner så här, du borde besöka vårt hus, eller du borde besöka min grannes hus, eller du borde besöka min kompis hus. Snälla hör av er, för nu vill jag verkligen spela in flera Vem bor här, för det här gillar ni och det här gillar jag. Nu går vi in. Nu kör vi. Hallå! Du har sagt att de inte ska vara hemma, men... Ja, men man får... Alltså det här är min stora dröm, att bo i hus. Att bo i hus och få inreda ett barnrum på det här sättet. Alltså snälla, här vill jag bo. Vad är det här för drömmigt jävla rum? Nej men snälla. Nej men gud, hon har liksom... Nej men nu. No, it was nice. I hate it. It was okay. I love it. Oj, det var hårda och starka ord. Gud, man kände så mycket saker i den här åldern. Och väldigt starkt för saker framförallt. Gud, får man ta ett tuggummi? Hallå? Oh my god. Lyx. Gud, det här barnen får liksom äta godis varje dag. Det här är absolut godis sockertuggummi. Wow. Men gud, jag får ju för fan inte sno från ett barn. Men jag kan inte heller stoppa tillbaka det. Men gud vad hemskt. Jag kan ju för fan inte sno från ett barn. Det här är fruktansvärt. Men gud, det här är värsta bästa sminkstationen. Jag ska på riktigt fråga vart de har köpt den här spegeln. Så brand man behöver sminka sig. Kom ihåg att jag ska fråga det, eller? K-pop Demon Hunters. Demon Hunters. Demonhatare. Nu ska vi se, jag älskar, alltså jag är sugen på att flytta till hus, det ska jag säga. Bra förvaring, det här gillar jag. Alltså här jobbar man med funktion istället för skinnjackor, bomberjackor. Men det är liksom, man ser att det är funktion när det är fleecejackor, skalkläder och dun. Alltså då snackar vi heja livet. Eller? Vad tycker du är det? Här vill man vara varm. Det känns skönt att gå in, här finns det vad man behöver. Ja, det är exakt så. Vad du än ska göra idag. Ja, ni ska till simhallen med barnen. Eller, ja, inte kanske badkläder. Men, ja, ni ska till skogen och plocka svamp. Det har vi. Jaha, ni ska plocka blåbär idag istället. Ja, men det har vi också. Allt finns i det här förrådet. Superbra. Nej, men gud, det här är min stora dröm. Jag måste också fundera på vilka det är som bor här nu när du kollar. Just det. Smart. Jag kan gå tillbaka. Det här är en stor man, tror jag. Vad tror du, Willem? Jag fick samma känsla. Det här är kvinnojackor, tror jag. De är lite mindre. Det är en lite mindre storlek. Men det här, det är en stor man, tror jag. Det här är en tjej och en kille och so far vad jag tror en dotter som bor i det där rummet. Men det är väl 3 cyklar där ute? Ja, men vi har inte kommit så långt än. Ska jag redan gissa? Vet du vad, de jobbar med det här. Nu lugnar vi oss. Det här är min stora dröm. Alltså förlåt, att ha ett sånt här stort badrum med tvätt, torktumlare, en yta där du kan vika tvätt. Älskar den här faktiskt. Den är otrolig. Och även den. Älskar. Det är faktiskt en väldigt trevlig mist. Det är verkligen så här hydration. Den doftar ljuvligt. Eller luktar på den här. Alltså det här känns verkligen som en sån här renlig familj. Alltså har ni sett någon sån ren bänk innan? Jag har aldrig sett en sån här ren bänk i hela mitt liv. Alltså jag ska vara helt ärlig med er. Och här, man kan liksom slicka för det är så jävla rent. Alltså det är så rent. Och de här är ju liksom, alltså mina handdukar är ju så här skönt mjuka, ni vet, för att de har hängt där lite ett tag. Men de här är liksom så här nästan hårda från tvätten för att de är så jävla tvättade. Alltså de är torktumlade så hårt så att de liksom inte ens vet vad de heter längre. Oj, nej men det är verkligen rent och prydligt här. Gud, ska vi kolla i telefonen tänkte jag säga. Ska vi kolla i toaletten på en gång? Vi kör. Ja.
Jag har aldrig varit så beredd att dyka ner i en toalett som nu. Gud, det här är en jätterenlig familj. Alltså, wow. Gud. Okej, vi är klara med badrummet. Att man kan hålla så här rent när man har barn. Jag fattar inte det. Alltså jag börjar inse mer och mer att det är mig det är fel på. Det visste ju säkert ni redan, men det visste fan inte jag. Alltså älskar alla de här krypinnen. Men gud, en barbell-kalender. Kan det vara att de jobbar på barbells? Funktion, uteliv, träning går hand i hand. Och barbells. Elin, vad tror du? Kan inte det ha med saken att göra lite? Men kanske. Alltså, nej men alltså på riktigt, hur kan man ha det så här rent? Jag fattar fan inte. Alltså den här personen eller de här personerna som bor här. Nej men alltså de måste ge mig tips. Alltså kolla bara hur burkarna står. Nej men är det inte otroligt? Det här är det sjukaste jag varit med om faktiskt. Alltså de vet hur man kommer fram till mitt hjärta. Det är godis. Jag ska bara slänga tuggummi jag fick av dottern. Ett ögonblick bara. Åh fan vad gott. Bra god smak. Jag gillar det. Jag kan skippa vissa. Typ såhär, de här har jag aldrig fattat liksom hypen med. Men allt annat, super faktiskt. Köttbullar är alltid gott. Fan vad nice. Men alltså, vad är det här för uttänkta människor? De har liksom koppen redo. Nej, alltså jag fattar fan inte. Jag kan fan spegla mig i stålen här för att det är så jävla ren. Men det här är fan otroligt. Jag gillar det här. De har tänkt för 2 veckor fram. Förlåt mig. Men alltså Ivy är liksom så här, mamma jag vill ha mjölk, den är slut. För att jag köper liksom ett mjölkpaket i taget. Det här är en familj som faktiskt vet vad som krävs för att hålla familjen i schack. Jag älskar det här. Vad har de ätit till middag får jag se? Taco med banan. Nej. Men varför jag visste taco var för att det stod tacosås och köttfärs här. Men tacosås med banan. Det här måste vi snacka om. Alltså de är så strukturerade Elin. Tänker man bara så. Ja. De lever ett riktigt liv. Ja, de leker inte vuxna. De är vuxna. Det är det. De har liksom fryst in frallorna. De har kyckling när det behövs. Men vet du vad som också är fusk om vi ska börja jämföra? Det är att min frys är så här liten i jämförelse. Det är en grej när jag flyttar nästa gång. Jag vill ha dubbelkyl och sen en frys på något sätt. Du vet när amerikansk man dubbel och där nere är frysen. Nej men sluta nu! De har bakat egna frallor Elin. Nej men sluta nu! Alltså nu börjar jag bli provocerad. Och att de också har jättemycket frukt som är skitdyrt. Så här mycket frukt. Va? Den kommer hinna bli gammal innan vi äter den. Men allt är ju färskt fortfarande. Jo men allt är färskt. Men det är det här jag menar att de har ju tänkt på varenda liten jävla detalj. De leker inte vuxna som sagt Elin. De är vuxna och det är det som börjar slå mig. Jag börjar fan få mer och mer ångest. Nej alltså va? Och kolla de har alltid barnen här ute. De har studsmatta, de har en till cykel, de har uteplats, de har grill, de har en till grill och de har en lagom stor gräsmatta. En alldeles lagom stor. Alltså vet du, för stor gräsmatta skrämmer mig. För det är så här, pallar inte klippa det där jävla gräset. Alltså jag hade haft en äng liksom utanför. Men det hade jag gillat. Ja, det här tycker jag är precis lagom. Vet du vad, nu går vi upp till övervåningen. Det här huset älskar jag faktiskt. De har själva tänkt, man ska inte halka. Det tackar vi för. Alltså, så bra. Alltså Elin, hus är det nya. Oj, här var liksom, jaha, här var en tv. Sitter man här då eller? Är det här en gaminghörna man sitter så här Elin? Vad tror du? Ja, det måste ju vara något sånt eller? Ja, för det känns lite... Oj, det är gaminggrej. Det är när man håller i och gör grejer. Aha. Wii, kan det heta så? Men gud, det kanske är det Elin. Man kanske inte bara ska sitta på den här lilla pallen. Nej, man kanske faktiskt ska stå typ så här. Alltså springa eller dansa och sånt här. Är det någon som typ samlar på Lego? Här är det till rum. Men hur jävla många barn har de? Gud, det här var min... Alltså jag hade så många såna här. Och så galopperar man och bara så här. Och man var alltid så aggressiv mot dem och byter galopp. Alltså jag har lekt så mycket med såna här hästar. Gud, nu får jag sluta. Men alltså oh my god, det här är också min dröm. Så här vill jag köpa till Ivy. Alltså kolla vad fina grejer. Alltså jag blir liksom så här barnslig när jag ser sånt här. Kolla liksom den här. Nej men sluta. Elin, kolla glassarna. Att du kan köpa en glass här liksom. Nej men jag tycker sånt här är så fint. Eller en tårtbit och en... Nej men det här är för bra alltså. Barnen har också ärvt
ordningen liksom. Ja, eller har liksom mamman och pappan varit här inne och städat också. Hon har också ett sminkbord, den här tjejen. Men ser du allt i ordning, Elin? Alltså kolla, du vet hon tar ut. Jag ska leka med den. Nej, jag ska leka med den. Vart har hon köpt de här? Det här var ju så bra. Håller inte du med om det? Det där var ju så bra. Men hur gammal är hon som bor här? Hur gammal är hon som bor här? Kan hon vara 7? 6? Kan hon, nej, men hon leker fortfarande. Ja. Kan hon vara 6 kanske, den här tjejen? Jag tror att hon som bor där är typ 6. Tror jag. Men hur gammal är hon där nere då? Yngre. Nej, äldre. För hon skrev väl på den där mattan och sa att hon hatade vissa grejer. It was nice och så vidare. Okej, men någon hade ju en liten cykel. Är inte det den här tjejen då? Kan stora syrran ha varit där nere och kladdat? Och försöker skylla det på den andra. Om vi försöker utgå ifrån att den andra var mindre. Men varför skulle den minsta bo själv där nere? Men vänta lite nu Elin, nu är det oklart. Varför skulle den lilla barnet bo där nere själv? När det är inget annat sovrum. Det kanske är äldsta barnet. Men vänta nu. Nej men, vad är det här för en lyxig familj? Alltså Elin, det här håller vi på med inne i stan på riktigt. Alltså jag säger det här varje gång. Men vad fan gör vi där ute i stan? Alltså kolla på det här. Det finns ytor. Hos oss är det liksom så här, går du förbi för jag går ut. Alltså det är trångt överallt. Det här, nu snackar vi liksom stort, det är luftigt, det är trevligt att vara här. Jag säger då det, man måste flytta till hus. Här är where the magic fucking happens, kan jag säga. 3 magic. Oj, ja, 3 fucking magic verkar det ju vara. Det verkar ju verkligen vara så. E, hjärta, V. Eva och Viktor. William vill jag säga, men vi tar Viktor. Ja, Eva och Viktor. Så blir det. Okej, men lyssna nu. De har tavlan på frame-tvn, så de är också, du vet så här, de har det fint. Han verkar ju vara Liverpool och Djurgården. Det är väl typ fotboll, eller? Mm. Eller? Okej, så det är någonting med fotboll här tror jag. Oj, 660-lådan där. Ja, jag ska kolla det. Men kolla här, Stockholm stadium. Aha. Vikings står det där. Ja, så de tränar och håller på. Mm. Fan vad obehagligt. Nej, det här är bara filmer. Den här boken är faktiskt otrolig. Nej, det här är bara filmer, eller? Vi ska kolla vad The Magic är. Gud, om den gömmer det bra så måste man 3 barn. Vi börjar kolla The Classic liksom i lådan. Okej, ingenting där. Men gud, det här, den här killen, jag tror att det är tjejen som ligger där. Här är en kille. Han är tough viking kille. Han har liksom klocka som mäter allting på honom. Han kör tigerbalsam för att musklerna är så jävla sår efter träningarna hela dagarna. Ja. Och han har ju de där... Och han gamer här också på något sätt. Här? Vart är han här? Jag undrar det med. Eller ligger han och vaktar dem för att ingen ska ta dem? Kanske. Och jättemånga Nej, men- kepsar. Jättemånga kepsar. Jättemånga kepsar, det kanske är tough viking igen. North Face, ja men det är träning på honom. Gud, jag känner verkligen att jag och han har glidit isär. Och Här är ju, lilla cykeln. det här är ju lilla cykeln, men ja, du tänker att hon bor med dem? Nej, för lilla cykeln är ju ändå 4 år tror jag. Ja, 4 barn. Nej men vänta stopp nu Elin, för här bor, nej men gud. Här bor ju En kille. en kille. Här bor killen. Alltså är inte det så typiskt vet killen? Han har liksom, han går i pappas fotboll, eller fotspår lite. Han verkar spela fotboll, om jag gissar det rätt. Vad såg du? Indoor Cup, Stuvsta, friidrott är det ju också tydligen. Matchens AIK. förebild. AIK. Liverpool. Det är någon tröja där som hänger. Säger mig ingenting, men det är säkert något viktigt. Jag älskar den här. Vet ni vad? Vi måste gå ner och snacka och det gör vi nu. Okej, vad tänker vi? Alltså jag börjar tro att så här, den här mannen i familjen, han lever och dör för sin träning. Alltså det är tough viking, det är liksom all fucking in, alltså i hela den livsstilen tror jag. Alla medaljer också som sonen har, han går i pappas fotspår tror jag. Eller vad tror du är det? Det är en sportig familj. Jag såg ju även i lilla, eller tjejen här nere hade också någon så här årets stjärna. Nej men va? Ja, de är så ambitiösa på alla nivåer. Och mamma kanske håller ihop familjen. Och ändå följer någon av dem mig. Ja, det är ju mamman. Men hon måste ta en liten paus. Hon kanske inte blir så inspirerad av mig som aldrig rör på mig. Jag tror ärligt talat att jag har inte fått jättemycket känsla för henne. Någonting säger mig att hon kan vara lärare eller? Oh my god Elin, du vet att jag precis tänkte lärare och sen tänkte jag bara nej för jag tror jag sa det i senast. Jag kan inte säga det igen. Men det är den enda känslan jag har fått. Ja men är det för att det är så mycket omvårdnad av hemmet och mycket så här, det känns som att Många barn. det här är fördomar men det känns som att det är hon som så här
sätter liksom pricken över it på det här hemmet. I form av att så här, hon organiserar, hon strukturerar upp. Vad är han då? För jag tror att han är en kontorsnisse. Och sen han cyklar givetvis till jobbet med en sån här hjälm som är jättesnabb. Med reflexer på givetvis. Springer på lunchen. Ja, givetvis. Och äter en sallad med jättemycket protein. Är kvargen hans? Ja, givetvis. 2 stora paket. Ja, och sen de hinner knappt träffas i familjen så ofta tror jag. För det är så mycket aktiviteter. Så att liksom de bara, ja godnatt, du går till den och du går till den. Hur mår de egentligen? Vet du vad, jag tror också att det är 3 barn. Jag tror att det äldsta barnet bor här nere. Och jag tror att hon kanske är typ, kan hon vara typ 10? Jag tror att hon är 10. Sonen tror jag är typ 8. Och den lilla tror jag är 6. Vet ni vad? Vi tar in dem nu. Jag är redo att ta reda på vilka det faktiskt är som bor här. Välkommen in! Kom in! Hej! Hej! Åh jäklar vilken stor familj! Hela högen kommer! Men gud! Hej! Ja. Jag bara kom in tänkte jag säga. Till I oss! ett hus. Ja, vad roligt! Hej! Hej, Klara. Stella. Stella. Hur gammal är du Stella? 9. Det var nästan rätt faktiskt. Vad trodde du? Vi sa jag 8. Nej! Jag sa 10 till Stella. Det här är ditt rum va? Jag är så avundsjuk. Det är ett så fint rum. Ja. Hej, vad heter du? Signe. Signe. Och hur gammal är du Signe? Kan du? Det är mamma. 4. 4 år. Och jag Ja. gissade på 6. Jaha, ja du ser. Och du då? Jag är 11. 11 år. Mm. Ja, så du är äldst. Mm. Det var ju fel av oss då. Vi trodde ju att det var Stella som var äldst. Aha. Ja. Hej. Hej, Klara. Emelie heter jag. Emelie, inte Eva alltså. Viktor. Ja, Det var Klara. Trodde Ja, du det var rätt. Ja, vi såg att det stod E hjärta V. Så jag bara, Ja. Eva hjärta Viktor. Jaha. Ja. Ja. Kanske får döpa om dig. Ja, Ja, faktiskt. precis. Men kom in så ska vi snacka lite. Jag har säkert fel på alla punkter. Men vem var det som valde det här otroliga godiset? Ja, Det var jag och Mille. Det var tjejerna. Ja. Och vet du, jag måste bara erkänna på en gång Stella. Vet du vad jag har råkat göra i ditt rum? Jag smakar efter dina tuggummin. Men det är ingen fara, det är chill. Lovar du? Ja. Jag kände det så här, jag bara, tog jag precis på ett barn? Jag bara, nej men det här känns inte alls bra. Nu har jag bekänt mina synder, men då är vi kompisar. Ja men skönt. Grejen är att jag har ju chansat lite då, nu när jag har fått vara hemma hos er. Och vi har ju kommit fram till att du är väldigt, väldigt hurtig. Hurtig. Du bara, nej. Identifierar jag inte med det direkt, men det beror på vad du menar. Jaha, jag såg Tough Viking eller vad det heter. Ja, men det, kollade du datumen eller årtalet på? 2019 var det va? Ja, exakt. Så det, Fan jag minns! ja, bra minne. Ja men vadå, då är du Ja, men riktig absolut, det människa. beror på vem vi är absolut hyfsat ändå. Ja, Vi gillar att träna båda två. Det gör vi. kör du också det? Alltså nu kör vi high rocks eller vad heter det? Nej men vadå, hur mår ni liksom? Du bara, hur mår du? Men vadå, Ja. tränar ni jättemycket? Alltså vi försöker väl, men vi får ju, alltså de här tränar ju extremt mycket. Ja. Det har vi också förstått och det ska vi prata om. Ja. Ja. Men hur mycket, för ni jobbar ju heltid ändå eller? Så att Men vi när hinner ni träna? Ja, men alltså nu, senaste året har vi kanske tränat en gång i veckan. Nu när ni börjar bli stora, då kan vi åka iväg på något pass ibland. Ja. Så att nu blir det väl 3 gånger i veckan kanske. Men cyklar ni till jobbet? jag går. Jag åker bil. Ha! Det var inte heller rätt! Jag åker bil till tåget. Jaha okej. Oj, det var långt ifrån vad vi tänkte. Ja det var verkligen långt, alltså vi har helt fel, jag vill inte ens säga vad vi har sagt. Men det var inte helt, så jag Typ att man cyklar cyklade, flera mil jag om cyklade förut till tåget. Det är Okej. väl 3 kilometer, men sen när min andra cykel blev snodd så fick jag nog Ja jag fattar. Vad jobbar du med? platschef i byggbranschen. Sitter du på ett kontor? Ja. Jag bara, Ja. ja du gör det? Ja. Ja men det är Till 70% ändå. 70-80%. Ja, okej. Lite ute på bygget också. Och du är den som styr allting? Ja, Vi chansade ju faktiskt, vi hade lite svårt ja. att säga. Jag förstår det. Ja, nej men så att det enda jag sa egentligen, jag bara, han lever och dör för sin träning. Det var, jag tänkte att du var jättehurtig. Cyklade till jobbet, sprang på lunchen. Vi kan väl hålla det så. Vi kan hålla det så. Tycker jag. Åt mycket protein och så satt du på ett kontor. Det var det enda jag bara såhär, det är nog det. Men det var det ni gissade att jag satt på kontor. Ja, men Ja. det är ju halvt rätt. Ja. Och jag vet inte varför jag fortsätter med de här koncepten. Jag har nästan aldrig haft rätt. Jag är ju sämst på det här. Nej, men du var ju hyfsat på vissa. Alltså jag är inte ohurtig, men jag är inte extremhurtig heller. Nej. Men du cyklade förut. Ja. Vi bara tänker lite Ja, vi några år tänker på tillbaka. det. Mm. Och då går vi till dig Emelie. Vad gör jag? Jag har sagt, och jag inser det nu att det här är helt fel.
Nu när jag träffar dig så är det här fel. Men jag vill bara förklara varför jag tänkte som jag gjorde. Exakt vad du hade tänkt. Nej! Jag sa lärare. Nej. Nej men jag vet. Ja. Men varför både jag och Elin sa det, det var för att allt är så ombonat här. Det känns som att någon har väldigt mycket struktur och ordning. Och det känns som att det är du som ändå får det här hemmet att vara... Alltså jag har aldrig varit i ett sånt rent hem. Nej. Du kan ju avslöja lite varför också. Ja, alltså det är ju oftast väldigt Ja, det är det. Ja. Men nu är det ju kanske en nivå högre för att vi håller på att sälja. Så att vi har ju visningar. Varför gör ni det? Det här är ju ett jättetrevligt hus. Men vad skönt att höra att det inte brukar vara så här rent. Alltså, Fast det brukar det vara. Alltså nu är det kanske inte brukar vara att vi dammar och torkar golven varje helg. Men jag är ju sån att vi har dammsugit varje dag typ. Städar de ofta mamma och pappa? Gör de det? Ja, nu innan visningar brukar vi göra det. Ja. Men i Men i vanliga fall men inte av visningar. Ni minns ingen tid innan? Nej, det är bara Ja. visningar. vi har bara... Ja men kom och köp huset då. Men hur brukar mamma och pappa städa då? De brukar dammsuga mest. Okej, vem är det som städar mest då? Mamma. Ja det är det va? Ja. Och vem är det som liksom planerar all handling i kylskåpet? Det är så många mjölkpaket så att jag vet inte. Men jag har liksom tänkt att så här, nu kommer Putin snart, vi måste köpa hem så vi har. Eller liksom, vem är det som planerar och strukturerar allt? Ja, det är, de tränar ju mycket så att det går ju åt. De äter ju mycket mat. Ja det vill jag höra allt om också. Ja. Men nu vill jag först höra då, vad jobbar du med? Sjuksköterska. Du är sjuksköterska, men då kom Så den det var här inte omvårdnaden. jättelångt bort. Varför stod vi lärare då? Jag vet inte. Det kändes kändes bara så. Ja. Ja okej, men sjuksköterska. Mm. Så det är inte jättelångt ifrån. Nej, och då vill jag också fråga. Jag var inne lite i eran kyl. Först måste vi diskutera en grej. Ja. Vem är den skyldiga här som äter banan på taco? Det är bara en hand. Alla utom jag. Ja. Men alltså det Det är inte okej. Jo. Va? Ja. Tycker ni det? Men sen gick jag in i frysen och kollade också. Vem är det som har bakat de här frallorna? Det är jag. Men alltså vad är det här för drömkvinna? Nej men alltså du bakar dina egna frallor lite. Alltså inte jätteofta. Ja. Ni är gifta va? Mm. Ja. Ja men toppen. Skönt. Håll hårt i henne. De där finns inte mycket av. Kan jag säga. Jag är inte en av dem. Men okej, du tränar ju mycket. För jag såg jättemånga medaljer. Vill du berätta? Jag kör fotboll och innebandy. Du kör jättemycket. Men hur ofta tränar du då? Jag tränar ungefär varje dag i veckan. Varje dag? Inte onsdagar. Men gud, vad ambitiöst. Vad gillar du att göra då, Signe? Håller du på med något djur? Handboll. Handboll? Du spelar handboll. Bandy. Nej men oj vad kul. Och Och dans också. Nej men gud. Alltså hur hinner ni köra alla de här aktiviteterna? Alltså vi ses i dörren. Ja det är så. Ja ni hinner aldrig ses. Alltså jo men... Det sa jag också. Jag tror aldrig de här hinner ses. För det är så mycket aktiviteter nu hela dagen. Ja. Ja men det är väl så 9 till 10 på kvällen typ. Men jag tror också att vi pratar rätt mycket om det. Att, jag tror vi hade tyckt att det var jobbigare. Vi är båda uppvuxna på det här sättet. Men jag tyckte att det var ganska tråkigt om inte de ville köra någonting. Ja. Så det är ganska kul att de vill köra. Men det är lite slitet. Jag har ju varit fotbollstränare för Sixten. Ja. Och du är ju innebandytränare. Men nu har du blivit lag så att nu är jag inte i fotbollen. Och sen brukar vi väl turas om lite mer med. Så. Ja, men vi får ju ha ett schema typ. Ja. Alltså att vi liksom får... Du kör den så kör jag den och sen hämtar du den där och så ses vi där. Och så. Ja för det där är ju ett jäkla schema att få ihop det. Ja. Ja. Och Stella, vad gör du? konståkning och dans. Konståkning? Berätta, vad gör man då? Nej, men då åker man ju skridskor. Ja. Och sen så typ tränar man på vissa hopp, piruetter och sen om man är riktigt eller så här, om man är på en viss nivå så kan man få tävla. Har du fått tävla? Ja. Va? Och då tävlar man själv eller? Ja. Okej. Och hur ofta kör du det då? 3 dagar i veckan. 3 dagar i veckan. Shit alltså. Men för jag fråga, du gjorde det och vad sa du med att du gjorde? Dans. Dans. Ja men spännande, nu har vi liksom lärt känna en hel familj här idag. Alltså. Men hur ser liksom vanliga dagar ut? Ni går till jobbet tidigt, förskolor, skolor Ja, alltså och sen är det träning. vi går ju upp typ 5:30. Mm. Och sen, Men för fråga är bara en ärlig fråga då. Alltså frågor åt en kompis, inte åt mig själv. Nej men ärligt talat, hur får ni ihop relationen då? Om ni aldrig hinner, när hinner ni ses? Ja. Ni bara, vi får inte. Nej, men- Ja! Det är ju ganska, alltså vi är duktiga på att prata om att vi måste ses. Men det är svårt att få tid.
Det är lite så här begränsat med barnvakt och sådär också. Ja, det har vi med. Men dina föräldrar bor ju nära så i fredags fick vi egen tid faktiskt. Ja, vad gjorde ni då? Vi var på Björn Gustafsson. Nej, vad trevligt! Ja. Det var jättekul. Ja, var ni ute och åt då också? Det var vi. Nej, men, Nej, men vad gör... Alltså, så Men här, typ så här helger och sånt då? Fast i och för sig, nu har ni så stora barn så de är väl vakna samtidigt som er eller? ja, han går ju typ och lägger sig sist. Alltså Ja, ofta. jag fattar. Men vi får väl säga, alltså... det brukar ju vara att vi går ut och typ springer tillsammans eller tränar någonting. Jag var inte Nu låter jag mer Nu vill han passa in i den här mannen som jag byggt upp, du vet. Nu vet jag vem jag vill vara. Men det är ju så. Ja, Att eller ta en promenad kvällspromenad eller så här. Ja, alltså typ, alltså man får göra det. Men vi har ju lite att på vardagarna då går ju de och lägger sig. Och sen när klockan är 9, då brukar ju vi typ, kolla på film eller göra någonting tills vi ska gå och sova. Och då hinner man ju ändå umgås. Ja. Men annars umgås ju vi när vi är iväg. Typ kolla på en match eller med på en Ja, jag fattar. tävling. Alltså, Men går hela så. familjen någon gång och kollar på varandras matcher? Ja, alltså Signe får ju tyvärr bara åka med på allt. Ja. Hon är ju liten och Hon är så liten. sladdig kanske. Ja. Så. Alltså för att vi ska få ihop det ibland. Men hur får ni ihop? Alltså gud, det låter som att jag verkligen säger snälla hjälp mig. Men det är mer bara, jag tror att många, alltså ni vet själva att man sitter i det här vardagskaoset liksom. Ja. Och ni har 3 barn plus alla aktiviteter. Så här, hur får ni ihop en bra familjehållning? Alltså så här, när ses ni som familj? När liksom laddar ni tillsammans? Alltså har ni någonsin så här typ, vi äter middagar alltid tillsammans? Eller vi gör det här? Vi försöker ju äta Ja. middagar tillsammans. Det är ju svårt om man har Det är jättesvårt. aktiviteterna. Och... Ja, men jag vet inte, jag tycker ändå att vi är ganska bra på att ja, men har vi en lucka på helgen så kan vi, men ska vi åka och ta en fika någonstans eller ska vi gå ut, vi brukar gå ut i skogen och plocka svamp. Eller, alltså lite sådana saker, vi brukar hitta på mycket saker. Men det är ju svårt. Det är jättesvårt. Alltså, ofta så kan det vara att vi kanske har 2 barn hemma, 1 barn är där. Eller, och så byts det konstellationer. Alltså jag minns bara från när jag var liten för att det blev nästan aldrig middag tillsammans till slut. För att jag var ju i stallet hela tiden. Ja. Och mamma var med mig i stallet. Så det var alltid, jag minns det här så väl. Min pappa var väl bitter hemma du vet. Men mina andra 2 syskon, de bara, var är mamma och Klara? Men det vet ni, de är ju i stallet. Ja. Alltså, det var alltid så här, vi var aldrig med liksom. Alltså så här, vi har varit tillsammans i 15 år. Vi har ju pratat om det här väldigt många gånger. Ja. Och att vi har olika liksom, lägsta nivåer på vad vi kan tycka är stökigt och det. Men jag blir stressad när jag vet inte triggad att ens höra diskussionen. Ja. För mig finns det ju bara antingen städat eller inte städat. Ja, vi har nivåer. Alltså för jag tycker Nej, det har vi Nej, inte. det har vi inte! Jag tror att det är du som har det. Han har nivåer. Men städar han köket om han har gjort mat till exempel? Jo, men det gör han. Men han tycker ju att när jag är hemma så ser det inte ut som att någon bor här. Nej. Då säger han så här, det ser ju helt som att vi ingen lever här. Men du vill ju gärna att man med rostfria diskbänken, alltså det får inte ligga vattendroppar för det blir märken sen och jag bara, men det ska vara vatten här. Ja, men så när Nej, han men lagar... det kan jag köper Ja. exakt det. För sen när den har torkat in så är det en fläck. Eller hur? Ja. Så när han lagar mat så går ju jag och typ torkar så här. Och Men då du- kastar han ut mig. Men berätta, när du kommer hem från jobbet, hur känner du då? Men, Har han varit hemma en dag och typ vabbat, då brukar jag innan jag går in så bara okej. Och du blir liksom inte bitter då eller? Jo, men jag försöker ju tänka att så här, okej, jag måste hälsa först innan jag börjar städa. Så jag brukar gå och hälsa på alla och sen så går jag och plockar och fixar och donar och sen så går jag typ svär lite för mig själv och sen så kan jag bara, ja. Men där är ju du the bigger person ändå. För jag är ju den som är så här. Fan vad det ser ut. Men gud, har du inte städat här? Alltså jag blir ju den. Alltså, Att du kanske tycker att jag är så. Eller jag tycker att jag biter ihop. Men han kan men ju jag tycka att vet- jag kanske inte gör det. jag blir jättestressad när jag vet att du ska komma hem. Jag vet, så du städar ju typ inför att jag kommer hem. Då blir han så här stressad. Men sen är det väl inte alltid, alltså du är absolut, du är jättesnäll på att pussa och hälsa och sådär, men ibland vill du plocka först sen hälsa. Ibland. Det är inte sanningen. Ja. Som John. Men när jag kommer hem, när du har varit hemma själv, då brukar jag alltid hela övervåningen se så de lägger i golvet och brukar överallt. Jag brukar akta vart jag går. Ja, men, Du har ju blivit Men- en börjarstäda. ni två är väldigt lika varandra. Ja. Du har blivit som mamma. Ja. Ja, det är Ja, vad trevligt. Så när vi är hemma och pappa inte är hemma, Ja, då är det då är det jag och Sixten som liksom, om jag typ gör någonting så kan jag bara, Sixten du fixar soppan, jag fixar det här. Ah. Så då hjälper han mig och så springer de 2 runt som virvelvindar liksom. Men gud, för att jag blir ju lätt bitter alltså. Ja, men, Alltså jag hamnar ju där och känner mig så här. Du kan också städa. Det sitter Ja. inte i ett kön. Nej. nej. Men jag tror att det här... Nej men så känner jag ibland. Det sitter ju inte i ett kön och han säger så här. Ja. Men du tycker ändå inte att det räcker, alltså att min städning duger.
Nej. Jo, om du går all in. Ja. Men att ställa in en full kastrull med mat i kylen, det kan provocera mig. Att Ja, nej, det gör man lägg i inte. matlådor. Ja. När han ställer in, och så tänkte jag att så här, det är så här lite ris kvar. Pappa ställer in en hel kastrull. Ja men det gör killar. Eller typ ett mjölkpaket som är så här. Då kan jag bara, ska du dricka det här? Ja, Ska du ha det? Nej gud, jag blev Så det- jätteprovocerad när jag hörde Ja det. men det blir jag också. Så Victor är likadan. Han är som alla. Ja det är han. Det finns ju också så här, jag tror vi är Han olika är bilder av så. vad all in är. Men jag tycker att jag städar och är duktig, men jag är inte alls så duktig som du är. Så, Vad härligt att han ser dig där. ja. Ja, Nu ja. känner jag mig som psykologen. Han såg dig nu, ta emot honom. Men jag har ju gjort typ när han har varit föräldraledig förut. Ja. Då gjorde ju jag listor. Det här kan du inte säga. Jo men då gjorde jag en lista och satte upp på kylen så här. Ja. Det här gör jag. Mm. Och då fick ju en chock. Han tror ju typ att toalettpappret fyller på sig själv. Jo, eller tack. tvätten hänger upp sig av sig själv. Eller soporna bara försvinner. Ja. Och då skrev jag en lista. Då fick du lite perspektiv. Och bara så här, shit det är fan stressigt att vara hemma alltså, och göra allt. Alltså det är ett stressigare jobb ofta än att sitta på ett kontor. Det är det. Ja, Ja, det ja. är det ju. Jo men det, alltså, Stackars så är det Victor, väl- han blev liksom sågad i avsnittet. Nu där. blev du påhoppad. Nej. Men får jag fråga dig Victor innan jag bara kastar mer skit på det? Eller nu Kör. gör jag det igen då. Ja. Men är Victor också en sån som lämnar toarullen om den är tom? Hänger den kvar eller? Eller har han bytt ut Nej, han tar bort den och ställer den på en Jag tror jag är en nivå värre. den? Oh my Ja. god! Jag Ja. är värre. Ja. Så Ja, att det- jag Ja, måste du gå. tar ändå bort den och bara ställer den där men du Ja. går inte och slänger den liksom. Nej, det kan bli som en liten samling Ja. med toarullar. Ibland brukar jag vänta och se hur länge. Men då blir jag också provocerad varenda gång jag går in på toa. Det tar ju emot att inte ta bort dem. Men då måste jag Victor, alltså jag måste. Men vad menar ni när jag gör så? För jag menar du vet ju också vart den ska slängas. Ja, absolut. Stackars Victor! Men han orkar inte gå dit en Men- meter. Ja, men den blir, alltså, det... Är pappa slarvig? Ibland. Men ibland, alltså, du tycker ändå att jag inte är slarvig ibland också. Bra, så är det positiva. Ibland är han inte slarvig ibland. Eller oftast. Gud, du blir slängd under Ja, men bussen jag av tror alla det. partner. Jag tror Nej, jag får ta det. Nej, Han är bra på annat. Jo men gud vad Ja, han är jättebra på annat. Vi har listat så här hushållsaktiviteter som jag hjälper till med. Det måste jag väl Ja. säga. Sen gör du mer än vad jag gör. Ja. Men sen är det mycket, vi brukar ju inte bråka men så här, tjafsa om att du är så otroligt pedantisk. Och du gör så Och det kan bli otroligt åt det mycket. andra hållet så kan det bli. Och jag tror att mina toalettrullar blir som någon form av peak. Så jag bara, nu ska jag ställa mig. Nej men det kanske är att du känner, jag kommer göra det för att jag kan. Ja. Ja. Sätter ner foten. Jag säger inte att det är rätt. Nej men du sätter ner foten Ja. där. Det är Ja. ditt sätt. Ja, men det är väl också så här vad vi har för... Alltså att ha det så här hemma och 3 barn, det är väl inte alltid rimligt. Men det är fint och trevligt. Fast det är också Ja. skönt. Det är, ja, absolut. Nej men för jag är ett mellanting mellan er. Ja. Alltså för att jag kan köpa Victor lite i det här, du vet när det blir så här rent då vågar man ju nästan knappt sätta sig i soffan. Ja, nej. För då blir det så här, oh gud. Eller förstår du vad jag menar? Ja. Ja. Det var, ja, Ja, du förstår det. Kastar min mamma under bussen? Nej Ja, ja. jag Men, lyckades vända det. men det blir, Ja, ju, precis. det blir ju ändå, det kanske är skönt med en mix. Det kanske är Jo, därför men det det- passar så bra ihop. Jag och Johnny är ju egentligen lika kaos. Så Ja. det är inte Ja. bra. Så ni har ju varandra i det. Ja, men alltså, ja, absolut. Sen är, vi försöker få till det så mycket så att vi blir hyfsat rättvist hemma ändå. Men det är det ju inte just nu. Vi försöker. Ja. Ja. Vet ni vad det som också som jag brukar tänka att det är så här, när man börjar se det med lite så här helikopterperspektiv så är man så här, vad är det för tjafsande? Då tar jag den där jävla toarullen och slänger den. Det är ju inte, Ja. det är ju inte värre än så. Nej. Nej. Men du vet där i stunden när man redan har det stressigt med jobb eller aktiviteter och allting så blir man ju såhär, jävlar. Ja. Det blir liksom Men pricket så över är det. liksom. Men då kan jag ju säga, då flippar jag ju. Jaha, då När det flippar är du. så ibland. Ja, men när man är inne i stressen och liksom. Det är då Eva kommer fram. Ja, exakt. Ja, det är då Eva kommer Den där fram. bittra tanten. Ja. Nej, men när man har jobbat en hel dag, hämtat och lämnat, Ja. filat hem och så kommer du hem typ och maten står på bordet och Ja, ja men typ att du ställer matlådan i diskhon. ja gud ja. Och då kan jag bli såhär bara vad är fuck? ditt problem? Ja. Det är smutsigt i diskmaskinen. Och då kan jag bli ställa in den där jävla lådan. Alltså, Ja, det är klart ja att men man gud blir- det här gillar jag. Ja, men det här gillar jag. det kan hända. Ja. Under stress. Men gud vad och press. skönt att höra. För, du vet, först när jag satt med då kände jag så här, men gud det är jag som är tokig. Men nu känner jag, vad skönt. Ja. Då har vi samma problem även i den här familjen. Ja, Vad skönt. vi jobbar på det. Ja, vi jobbar på Ja. det. En sista fråga. Var har du köpt din fina sminkspegel? Jag fick den i julklapp så att det får Den har jag köpt. Vart då ifrån? Jag tror att jag köpte den på Chili.
Jag beställde Den var den. så bra. Den är jättefin. Ja, den är Ja, den är jättefin väldigt, och så bra om man säger vill sminka sig upp på bra ljus. Ja. Blir ett sånt klick hem. Men vet ni vad? Tack för att jag fick komma hit. Ja, tack för att du Ja. In hos er. Och som sagt, är ni sugna på att kolla in det här huset så gör det. För att länken ligger i beskrivningen. Så in och kika. Hur många sovrum har de? De har ju 4. 4 sovrum, Ja. 4 sovrum. Vad är ytan på? 120 kvadratmeter. 120 kvadratmeter och en toppen trädgård. Så med det sagt, tack för mig och tack för den här Vem bor här?